Extremväder rapporteras drabba hela planeten på grund av människans klimatpåverkan. Vad är egentligen extremväder? Stämmer mediernas oroväckande klimatrapporter med forskningsläget? Och hur upprätthåller man ett rationellt förhållningssätt till komplexa ekologiska, ekonomiska och sociala frågor? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om extremväder. Denna kanal är helt beroende av ert frivilliga stöd via betalningsalternativen här nedanför, så ett stort tack till alla er som hjälpt mig att fortsätta göra dessa filmer. Jag släpper en ny video varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid, så se till att prenumerera, bli notifierad och att skriva upp dig på mitt kostnadsfria veckobrev. Idag talar jag om väder, värden och verifiering. Häng med! Det var en gång två grannar som hamnade i bråk rörande en komplicerad fråga. För att avgöra vem som hade rätt gick de till stadens vise man. Efter att den första grannen hade framfört sina argument sa den vise mannen “Du har rätt”. Den andra grannen framförde sedan sina motargument, varefter den vise mannen lät hälsa “Du har också rätt”. En åhörare bröt då in i samtalet. “O vise man, de kan ju inte ha rätt båda två”. Den vise mannen log och sa “Även du har rätt”. Denna gamla judiska och humoristiskt sedelärande berättelse illustrerar vikten av att beakta flera olika perspektiv samtidigt i komplexa frågor, eftersom ensidiga förhållningssätt tenderar att fördjupa snarare än lösa problem. Klimatfrågan är ett samtida exempel på just denna typ av känslig och samtidigt komplex fråga. Det är någon som jag tror ska limma fast sig på golvet här. För att undvika konflikt vill jag därför inleda med att understryka att denna video inte argumenterar för pejorativt så kallad klimatförnekelse. Jordens temperatur stiger och det finns goda belägg för att mänsklig förbränning av fossila bränslen bidrar till detta. Att på ett rationellt sätt minska förbränningen av fossila bränslen är därför önskvärt och ingenting som jag tar strid med. Det finns dock anledning att kritisera hur klimatfrågan bevakas i media. Synfältet är i regel smalt, perspektiven ensidiga och tonläget högt. Inte långt därifrån stannar ett tåg mitt i apokalypsen. Vi står nu inför ett vägval, kollektivt självmord eller det krävs kollektiv handling. This is an emergency and I will look at it that way. Klimatrapporteringen domineras av starkt värdeladdade begrepp, vinklar och inramningar som extremväder. Vi har mer extremväder att vänta. Klimatnödläge. Det är ett klimatnödläge. Och dödshetta. Denna emotionellt ensidiga paketering av klimatbevakningen är sannolikt kontraproduktiv och riskerar att underminera de långsiktiga förutsättningar som behövs för ett rationellt, pragmatiskt och demokratiskt välförankrat hållbarhetsarbete. Möjligen kan denna hyperbola medieframställning förklaras med att man hoppas kunna bilda större opinion för hanteringen av klimatfrågorna genom att skruva upp volymen på budskapen. Men psykologiforskningen visar entydigt att upprätthållandet av ett konstant nödläge snarare tenderar att leda till desensitisering eller stressrelaterade sjukdomstillstånd. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. The world is going to end in 12 years if we don't address climate change. Och både likgiltiga och rädda människor tenderar att fatta dåliga beslut. Därför har jag tillsammans med den tidigare DN-skribenten Anders Bolling, som under många år haft klimatfrågan som ett specialområde, gått igenom IPCCs underlag för att se exakt hur dödlig dödshettan är, hur stor nöd klimatnödläget innebär och hur extremvädret faktiskt är.
Två centrala problem med all rapportering om väderförändringar är deras stora komplexitet och deras långa ledtider. Rubriker av typen “allt värre väder” ifrågasätts sällan, både på grund av formuleringens värdeladdade godtycke och på grund av det faktum att det alltid pågår dramatiskt väder någonstans på planeten jorden. Den mediala tendensen att lyfta fram skogsbränder, översvämningar och avblåsta hustak i högre grad än tidigare lövsprickning och kortare snösäsong springer sannolikt ur förhoppningen att kunna engagera sin publik genom mer dramatiska vinklingar. Problemet är bara att de förra exemplen inte är vetenskapligt belagda medan de andra är det. Faktum är att 9 av IPCCs 13 huvudsakliga extremvädertyper inte ökat alls. 2 av dem antyder ökningar, men endast 2 uppvisar statistiskt fastställda ökningar. Detta illustrerar skillnaden på extremt väder och extrema tolkningar. Vad det gäller blåst säger IPCCs eget underlag rörande extrema vindar. Sammanfattningsvis avtar den observerade intensiteten hos extrema vindar på lägre latituder medan den tilltar 60 grader norr och söder om ekvatorn. Denna typ av extremvindar beskrivs ha låg sannolikhet. Om tornados fastslås. Specifikt är de observerbara trenderna för tornados, hagel, blixtnedslag associerade med åskväder inte robust detekterbara. Det är medelstor sannolikhet för att det årliga antalet tornados i USA förblivit relativt konstant. Antalet tornados i Europa har ökat, men denna trend beror på observationernas densitet. Tropiska cykloner beskrivs med orden “Det finns låg sannolikhet för långtidstrender rörande frekvens och intensitet. Man pekar även på både bristande data och teknologiska utmaningar för att korrekt kunna mäta dessa. Och rörande stormar i allmänhet, säger IPCC. Sammantaget finns det låg sannolikhet rörande antalet och intensiteten för det senaste århundradets starkaste utomtropiska stormtrender. Sammanfattningsvis säger alltså IPCC att man saknar både teknologi och tillräckliga mätningar för att kunna påvisa en allmän ökning av paraplybeteckningen extremvindar. Man noterar inte heller någon trend mot ökande åskväder, blixtnedslag eller hagel. Det går inte att observera några trender rörande allvarliga åskstormar. I synnerhet finns inga robust detekterade trender gällande hagel och blixtnedslag. Även gällande översvämningar konstaterar IPCC. Sammantaget är sannolikheten låg gällande mänsklig påverkan på globala flodvattenflöden. Sannolikheten är generellt låg gällande att tillskriva förändringar av risken för översvämningar eller deras magnitud till mänsklig aktivitet. Det finns i nuläget alltså inget vetenskapligt stöd för att slå fast att mänsklig aktivitet skulle ha orsakat vare sig fler eller intensivare översvämningar eller stormar. Översvämningar blir allt vanligare runt om i världen. Det finns däremot en mätbar ökning av så kallad extrem nederbörd. Sammanfattningsvis är det sannolikt att både frekvens och intensitet för kraftiga regn har ökat i en majoritet av de regioner som observerats. Ökningen av nederbörd har dock ingen direkt koppling till översvämningar, vilket förklaras av att platser som normalt är mycket torra registreras ha extrem nederbörd även vid mycket små regnmängder. Ökad nederbörd leder dock inte alltid till översvämningar. Detta beror på att översvämningar även påverkas av flodbädden, landskapsytan, nederbördens omfattning och längd samt hur våt marken är vid nederbördstillfället. I forskningsrapporten “Regional Desertification – A Global Synthesis” från 2008 beskriver forskarna Ulf Heldén och Christian Tottrup hur denna utveckling istället leder till en storskalig förgröning av tidigare ökenområden. Vi fastslår att den föreslagna metodologin är ett robust och tillförlitligt sätt att bedöma och övervaka vegetationstrender.
Resultaten av den genomförda trendanalysen verifierar ingen systematisk landdegradering eller ökenspridning. Tvärtom är en förgröning uppenbar i stora landområden. Enligt IPCC uppvisar vidare få regioner observerbara ökningar gällande så kallad meteorologisk torka, vilket är vad man i dagligt tal brukar mena med just begreppet torka. Och vissa regioner visar till och med på en nedgång. Däremot visar IPCCs underlag medelstor sannolikhet för både regionalt minskande markfuktighet samt en ökning av så kallat skogsbrandsväder. Föreställningen att värme och torka i sig skulle kunna antända skogen är dock felaktig. De höga temperaturerna och torkan gör däremot växtligheten mer känslig för eld, eftersom det under dessa förutsättningar kan räcka med en förlupen gnista från en grill eller en bit cigarettglöd för att starta en skogsbrand. Enligt den franska civilberedskapsmyndigheten orsakas hela 90% av alla skogsbränder av människor, och enligt den franska skogsstyrelsen ONF anläggs 30% av alla skogsbränder uppsåtligen. Det finns alltså inget vetenskapligt belägg för att klimatförändringarna i sig skulle ha gett upphov till fler bränder. Skogsbränder blir allt vanligare runt om i världen. Däremot ger ökad torka risken för att människor ska starta bränder, medvetet eller omedvetet. Och nu har man dessutom gripit åtminstone en person misstänkt för att ha startat bränder. Påståendet att mängden bränder skulle uppvisa en ökande trend stämmer dock inte. Forskningsrapporten Global Trends in Wildfire and its Impacts – Perceptions vs. Realities in a Changing World från 2016 fastslår exempelvis entydigt: många betraktar skogsbränder som ett växande problem, och det är en utbredd föreställning inom både media och vetenskapliga uppsatser att antalet bränder, deras styrka och förlustkonsekvenser ökar. Bortsett från viktiga undantag stöttar dock inte den kvantitativa evidensen denna uppfattade trend. Tvärtom verkar de globalt brända områdena ha minskat över de senaste decennierna, och allt mer tyder istället på att det brinner mindre i det globala landskapet än i tidigare sekel. Detta styrks även av den europeiska miljömyndigheten EEAs statistik, som uppvisar en fallande trend för bränd areal i samtliga medelhavsområden sedan 1980. Det är helt enkelt inte sant att trenden skulle gå mot ett ökande antal bränder. IPCC ser dock en tydlig ökning av värmeböljor. Både frekvensen och intensiteten i höga temperaturer samt intensiteten och varaktigheten i värmeböljor har ökat i de flesta regioner sedan 1950. Detta är inte anmärkningsvärt, eftersom den globala temperaturtrenden länge har varit uppåtgående och ökat med ungefär 1 grad sedan 1880-talet. Denna utveckling framställs ofta som farlig eftersom de värmeslagsrelaterade dödsfallen ökar. Om mortalitetsförändringar ska räknas in i klimatkalkylerna bör man dock notera att ungefär 10 gånger fler människor dör av kyla varje år än av värme. Forskningsrapporten Global, Regional and National Burden of Mortality Associated with Non-Optimal Ambient Temperatures from 2000 to 2019, a three-stage modeling study från 2021, fastslår exempelvis hela 4 594 098 årliga dödsfall till följd av kyla jämfört med 489 075 till följd av värme. Detta innebär naturligtvis inte att man inte bör arbeta för att få ner värmedödsfallen och bromsa temperaturutvecklingen. Men ur ett statistiskt perspektiv är det sannolikt att totalt sett färre människor kommer att dö av temperaturrelaterade anledningar om det blir lite varmare. Samtidigt bör man vara medveten om att lejonparten av den globala uppvärmningen verkar koncentreras till nätter som blir ljummare och till vinterhalvåret som blir mildare. Detta syns tydligt i temperaturdata både från USA och Sverige. I dessa siffror från Climate Science Special Report ser man tydligt hur det är de lägsta temperaturerna som har stigit, i högre grad än de högsta temperaturerna som har höjts.
På samma sätt visar detta diagram från SMHI som sammanställer maxtemperaturdata för perioden 1945 till 2021 att trenden för de högsta svenska temperaturtopparna bara ökat ytterst marginellt. Ingenting som jag har redovisat i denna video innebär att man inte bör ta klimatfrågan på allvar. Men den springande punkten är just klimatets komplexitet och vad det egentligen innebär att ta någonting på allvar. För det är inte att ta klimatfrågan på allvar att försöka skrämma folk till radikala beslut rörande storskaliga socioekonomiska system. We must change almost everything in our current societies. Konsekvenserna av drastiska ingrepp i energi-, konsumtions- och transportsystem är ofta oöverblickbara, och ett beslut som kan verka radikalt progressivt visar sig ofta vara realpolitiskt kontraproduktivt. Har ni räknat på hur mycket detta kommer att kosta? Det har vi inte gjort. Jag försvarar inte senfärdighet, men förordar däremot pragmatisk eftertänksamhet. I nästan alla andra situationer är det nämligen helt otänkbart att högt uppsatta regeringstjänstemän och politiker skulle påstå att vi just nu ser det allra värsta våldet, de mest katastrofala ekonomiska siffrorna och den allra värsta psykiska ohälsan i hela historien. Tvärtom tenderar man att tona ner, släta över och relativisera i stort sett alla problem. Hur stor är faran för tredje man oskyldiga att falla offer för gängvåldet? Den är ju väldigt, väldigt liten. Paradoxalt nog är det ofta samma människor som hånfullt avfärdar påtagliga samhällsproblem som alarmistisk populism. Fast det här är inte ett invandringsproblem, det här är ett fattigdomsproblem. Nej. Här finns ett sånt problem i hur du och dina blåbruna kompisar pratar. Som samtidigt tar just klimatfrågan som intäkt för att Armageddon skulle vara nära förestående. Vi måste ta den här akuta krisen som klimatet innebär på allvar. Människor dör, Europa brinner. Att uppburna medier återkommande påstår att ett akut klimatnödläge, akuta hot som miljökrisen och klimatnödläget faktiskt är, skapar en dödshetta som hotar mänsklighetens fortsatta existens. Either we avoid setting off that irreversible chain reaction beyond human control, or we don't. Either we choose to go on as a civilization, or we don't. Är som att ropa varg så ofta och så intensivt att stora delar av befolkningen riskerar att både tröttna, misstro och avfärda även de delar av klimatarbetet som faktiskt borde hanteras. Mitt råd är att i alla lägen undvika extremtolkningar, känsloreaktioner och överdrifter. I want you to act as if the house was on fire, because it is. Fokusera istället på trender och genomsnitt när det gäller komplexa fenomen med långa ledtider. Klimatet blir varmare. Människan bidrar sannolikt till denna uppvärmning och det framstår klokt att bromsa denna utveckling. Men undergången är på inget sätt nära. Ens enligt IPCCs egna slutsatser. Det bör vara möjligt att hålla båda dessa perspektiv i huvudet samtidigt. Eller som den vise mannen en gång sa: även du har rätt. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mig mycket om du delar den med dina vänner och stöttar mitt arbete via något av betalningssätten här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att man bör undvika både extrema tolkningar och storskalig radikalism, oavsett vad frågan gäller. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.